Okej, hej på er, hoppas att allt är asbra med er. I den här videon så tänkte jag att ni får hänga med mig på en vlogg idag. Hänga med på en vlogg. I alla fall, det är måndag den 8 januari. Och jag ska åka iväg och träffa Vanessa. Och så ska vi... Jag ska berätta det man ska göra. Det är det man faktiskt ska se i vloggfittan. Så. Fuck off! Jag tänker det är första gången typ jag gör någonting på flera månader. Så jag tänker det kan vara värt att vlogga. Det är så här, varje gång jag ska gå ut genom dörren typ, så vloggar jag för att... Så att klockan är 12.55 och jag ska bara tända i Brommaplan 1:30. Och så ska vi åka till Skärholmen för att jag har fucking cravat New Yorker så jävla länge. Alltså de har ju så fucking snygga kläder och jag har liksom sålt alla mina kläder så att jag måste köpa nya kläder. De är så fucking snygga där så att jag vill åka dit så att vi ska åka dit och sen ska vi... Ja, det är det man ska se på. Ja, så sorry för en enormt usel vlogg men fuck my life, jag ska åka nu så att... Bye! Grått och oklart vilken skinnjacka man ska ha. En grå, en röd, en grön, en blå, en svart kanske. So I call this therapist and she said girl you can't be fixed, just take this. I'm tired of trying to be. Men var du tvungen att stanna när jag skulle filma? Ja. Okej, så där. Nu är vi på tunnelbanan. Jag mötte Vanessa, inte för jag vet inte om hon såg dig. Så nu ska jag åka till Slussen och sen ska jag byta i Slussen till Gullma... Vad fan ska man ta i Slussen? Det är bara röd linje. Okej, så där. Nu är vi i Liljeholmen. Vi tänkte köpa lite godis, energidryck och sånt. I alla fall, vi gick bara in på New Yorker. Det var därför vi åkte till Skärholmen. För vi ville köpa på New Yorker. För jag satt upp sånt till min garderob. Så ja, fuck off. Nu ska vi till hemma kväll i alla fall. Okej, hej. Nu så tänkte vi göra ett litet experiment. Jag tänker, det är väldigt många som säger att jag ser äldre ut än vad jag är. Jag är 14, om ni inte vill säga, jag fyller 15 snart. Så jag tänkte helt enkelt testa och köpa ut cig. För att man måste vara 18 för att köpa det. Så att jag tänkte att jag ska gå till någon affär för att köpa cigar. Och bara säga såhär typ såhär, fast inte typ LM mentol. Ja. Jag tänkte att jag sätter upp mentol i en tofs så kan jag liksom, då ser man typ min tatuering här bakom. Och jag håller i örat och så kanske man tror att jag är äldre. Fuck, nu fan vad läskigt. BRB, vi ska se om det funkar. Okej, detta är lite helt fucking sjukt. Jag literally lyckades köpa. Alltså det är fan helt sjukt. Vad kan han sa inte ens någonting mamma. Han sa ingenting för att inte om det ligger eller någonting. Jag är inte så gammal jag var, han bara... Han bara, det var helt ut. Alltså jag vill bara säga, jag är helt emot rökning, jag hatar rökning. Eller alltså okej, jag förstår en sån rök, det är ju trevligt. Men... så att ni tror att jag ska, jag vill lägga, för man skulle lägga den här utifrån de bästa förtjänaren. Ja. Han bara... Varsågod, hej då! Okej, så att vi tänkte göra lite tacos ikväll. Så att vi ska gå in till ICA nu. Och köpa massa saker till tacos. Ja, vi hade då tänkt att typ bara småhandla lite, men det blev i alla fucking storhandlingar, va? Man syns typ så ful ut den här gången. Så där, nu har vi kommit hem. Hur mycket klockan? Vi har räknat ut klockan skulle vara 7:30. Nu är klockan 29! Nej, fan sjukt. Så att vi tänkte laga tacos nu. Så vi måste packa in alla jävla påsarna. Men jag köpte lite saker på New Yorker, men det kommer jag inte visa nu för att ingen bryr sig. Men jag köpte lite nya... emo-kläder. Vet du vad, jag vet inte vad som ligger i alla påsar. Åh, en gurka. Har du sett vad jag har för jävla saker? Titta, så kan jag bara dricka när jag vill. Det är skitkul. Men du hade ju ost. Ja, jag tror den är några antal veckor, månader gammal. Jag vill så här, hitta vad som har gått ut i min kylskåp. Alltså, för jag rensar fan aldrig i min kylskåp. Så hittar vi den här osten. You see this? This is magel. Fräscht. Trevligt. Tänk. Och sen har vi de här jävla yoghurtarna. De gick ut för en månad sedan. Det här smöret. Det här gick ut för typ 2 månader sedan. Ja men jag äter den då, jag lever. Finally connecting to you. And it's something totally fucking new. And it's finally nice to meet you. Så vi
filmat fint allting vi har gjort. Okej, så nu sitter vi här och ska äta. Klockan är... Ärligt, så håller de sig till dig. Så då är det lite energi att dricka för att du ska bli lite pigga. Look at this tiny little motherfucking bröd. Vilka tiny som det finns. Jag tänkte fan nu. Jag tar lite. Look at this. Okej, hej på er. Nu är fan klockan. Ja, halv nio och jävlar. Fan, vi ska ju gå ut med Nocco. Ska vi göra innan? Okej, så att vi tänkte helt... Jag har inte sagt det, men vi tänkte göra banana and sprite challenge nu. Så att vi har köpt varsin stor sprite. Och så har vi... Fan, har du bananjävlarna då? Och så har vi... Men då ska vi äta alla de vi äter. Hur många är det var? Tre var. Och så dricker man en hel sån här var. Och så ska man då spy. Undrar man dör om man äter för många bananer. Så får jag göra en videotesta. Så nu ska vi spela in den videon. Och sen så tänkte vi gå en liten promenad med My Little Dog Nocco. Jag glömde kläppa gifet. Is this a cat outside? Var det en Nej. Men jag hörde mjauandet. Alltså jag gjorde verkligen det. Alltså ja. Texas? Ja, men det var hon som sa mjau. Men alltså... Jag brukar också inbilla mig mjauningar. Alltså jag vet inte varför, men jag gör rätt ofta. Okej, i alla fall, nu är mitt smink typ fucked up. För att jag typ, alltså jag började gråta. Inte för att jag blev ledsen, utan för att min ögon rann. Men i alla fall spelade jag in videon nu och den blev... Alltså jag tänkte inte avslöja någonting, men den blev lyckad i alla fall. Nu är klockan 9:30 och vi tänkte gå en liten promenad med min hund, eller? Ja. Då får vi lite frisk luft här, va? Det är ju bra. Jättebra. Men jag måste kissa. Vad jävla läskigt, du bara såg en jävla tant i fönstret och tittade på oss. Fan vad läskigt, jag trodde du drev först. Eller ju Nocco med hans lysande jävla halsband. Klockan är fan typ 9:30 och så jävla, det är typ en jävla, det är fan det är jävla fest där på andra sidan. Okej, förlåt för den här vimsiga vlogg, men ni får ha det så jättebra. Hej då allihopa, hoppas ni har en jättefin dag. Hej då.